Ja, kolla, det börjar faktiskt på att bli lite grunt i på bet eller betena på i hagra där uppe. Längst upp där har jag faktiskt släppt upp de ettåringarna där så att de kan gå på lite bete. Det har växt väldigt bra nu när värmen kommer. Nu ska vi se. Här har vi Raja. Äntligen så kommer han till start här imorgon på Färjestad. Det blev lite sent där tack vare att han trampade sig två gånger på samma ställe också. Fick ett perfekt läge där, sport 2 bakom bilen. 1600 meter var kanske hans distans också. Nu är det ju första starten här så att får väl kanske ta det lite. Ja, jag kör lite från start med, det gör jag, men jag vill inte offra för mycket för att få någon ledning med en, utan en fin position är det bästa för. Skor fram, barfota bak kommer han att gå. Han gick under ett 17 intervall här på rakbanan i fredags. 1.22, 1.17 körde vi och sen körde vi sanden också ganska tufft. Men så att jag tycker att han känns väldigt bra, hästen i alla fall. Och, fysiken känns väldigt bra på honom. Sen är vi med Dr. Martin. Eventuellt så får han gå med Calibra in till banan på onsdagen. Till Färjestad och gå ett banjobb där. Jag är nöjd med han är fin, hästen i träning. Harry är det bra med, han gick ihop med Raja i fredags. Han fick ju spår 8 i volten där så det är väl passande för honom också då. Vi får hoppas att han funkar nu, inte ställer till med någon galopp. Ja, det gjorde han ju inte i första starten i år, då var han ju jättefin hästen. Så att, ja. Han är laddad, spännande med honom. Katten hade ju lite feber här under veckan så att det blev ju ingenting på Bjerke där då. Men han är snart igång igen. Han stod med lite temp i två dagar och sen så har det varit normalt igen på honom. Så att han får träna lite lätt här i veckan här. Jag vet inte om han har kunnat fått något då, för Believe har varit lite snorig förut så jag vet inte om det kunde varit det. Ivanhoe är ju då behandlad sen han startade och inte var bra där på Axvalla. Så han hade ju lite reaktioner i vänster framkring av kotan. Och tog även med hovleden också då, eftersom den var behandlad hos Tonell där då. Så att vi tog kortison så han får lite tid på sig. Vi ska kolla igenom den igen där på onsdagen, eller torsdagen blir det väl då. Den här veckan som kommer. Så att han är väl igång sen här i mitten, slutet på maj igen då. Gandalf var väl anmäld till O-ring som idag där, men åkte på spårförbehållarna där. Jag för mig att jag hade anmält den mer stans också här, men att inte det blev. Jo, det var nog Axvalla jag hade anmält det va. Han har ju löp på Färjestad om en vecka, eller på nästa måndag då. Han är ju fin i alla fall. Vi gick igenom den också med veterinären och det var ju ingenting i benen på honom. Så att det var ju verkligen bra att han förhoppningsvis stabiliserade sig lite grann. Så här har vi en grabb som gjorde det jäkligt bra i tisdags i Montelöp. Första gången i Monté. Libby och Boy. Kronade lite där i värmning och provstarten. Snubbla och hoppa och var alldeles förtvivlad Alicia som reden där, så hon tog ju väldigt försiktigt från början och det var väl rätt där då när hon var lite osäker på hon. Så han hamnade ju sist där, men gick ju riktigt bra sist 800 meter i spåren där. Då fick sig en satans bredsida, 150 kvar eller 100 kvar ungefär. Helt otroligt att han orkade hålla sig i trav där. Nej, men han var jättebra häst i alla fall. Finns två löp till en på Färjestad nästa vecka. Det är ju både Montelöp och ett vanligt löp är det. Så vi använder den dit till något av dem i alla fall. Ja, vi kör några utehästarna. Där tar vi på det här sättet istället, de som går på lösdrift. Vi hade ju, jag ändrade om lite grann i lösdriften så. Så att Calibra, Ina, Jan, Sjömas, Olympia och Jeke Jan går tillsammans nu. Sen får Kiara Kiss och Ever Ready gå ihop då. Calibra har tränat bra tycker jag. Lite seg kanske blev sist här i sambanan. Men det var ganska tuffa intervaller också då. Men annars har hon varit
har jag varit nöjd med henne. Hon, eventuellt så kommer hon att gå in till banan på onsdagen. Hon har ju gått ut hela vintern så att hon har ju lite päls kvar alltså. Hon håller på att släppa den nu då. Det kan ju vara lite jobbigt för dem ibland när de gör det. Men vi får se. Men troligtvis så försöker jag ta in Kalibra och en till där till banan. Ina Jam, hon är med på Eskilstuna på tisdag kväll. Fick spår 8 i volten där. Lite synd, det var 1600 meter var det. Det var lite synd kanske, men det var för stor i alla fall då. Hon, jag är nöjd med henne i träning och lite, hon var väldigt fin i fredags faktiskt. Och lite, hon kan ju krångla lite grann när det blir mycket hästar även i träning när de går med öppet överlag. Men tyckte jag var lite stabilare nu i fredags faktiskt. Och gick ihop med 4 stycken här då. Sjöhammars Olympia, henne har vi nu börjat och longerat i sandgropen. Eller sandgropen, ja det är ju lite sand i alla fall där. Lite tungt där för dem. Vi kommer att börja träna nu under veckan här för vagn då. Jacky Jam är fin i träningen. Vi har ju det där problemen med tryckskadorna i mun på honom efter bettet då. Men det funkar ju rätt bra ändå tycker jag då med henne. Så hon var fin i fredags. Kiara Kiss startar ju på Eskilstuna Bjerke i tisdags. Det var ju första gången bakom bilen där, men den skötte och var ganska så bra. Visserligen blev hon lite ivrig där, så hon tog i väldigt mycket. Det var ganska nära galopp faktiskt från starten, men vi får också lära sig det där. Sen fick jag ju välj på döden, eller fjärde invändning blev det till och med. Så jag fick sätta mig där, men kände sig ganska så bra under vägens gång tycker jag. Men sen gick det ganska fort, eller ganska riktigt fort där sista 300-400 meter, så då fick och lite problem att hänga med där. Jag var ganska nöjd med henne annars. Så att hon var väl först utan pengar tror jag. Så att vi får starta vidare här med henne, får vi se. Ever Ready har varit fin, inga problem i träningen. TB Victory, han har var jättenöjd med henne i fredags här. Han gick ganska tuff pass i sanden. Han gick några repar på roppan också, men han var jätte... Jättefin var han hästen. Exclusive Creation däremot, han har fått en smäll på ett bakben där ganska så högt upp där. Så han har fick stå över under veckan nu då. Men jag tror att han är igång här nu på tisdagen igen. Annars, tvååringarna, ja, jag är rätt nöjd med dem. De släpper lite päls och sådär. Några är lite efter kanske, några går väldigt bra tycker jag. Så det är som det brukar vara. Ja, vad har hänt annars under veckan här? Jag var faktiskt på begravning i torsdags. Det var min morbror som gick bort här. Han var ju journalist. Han har faktiskt gjort några reportage ifrån mig både här och även nere på Palema-tiden. Han har skrivit några böcker också. Så han anordnade lite resor för de här svenskbygderna till i USA. Som var väldigt populära. Det var flera resor som han gjorde där faktiskt. Så att han hade fullt upp med, han var sportjournalist var han och reste ju ganska mycket runt om i världen får man säga. Ja, så det var en stor man det också. Sen var det en stor man till som gick bort här under veckan, Olle Goop. Det var lite sorgligt faktiskt tycker jag. När jag var på Palema-tiden när jag var 22 år, det var ganska bra hästar vi hade där och det blev lite press och man var lite osäker på olika situationer och när vi var på trav och så, då brukade jag springa till Olle och fråga om banan var det speciellt. Om med barfota eller med brodd eller vad det man skulle ha. Och han ställde alltid upp där och gav en råd då. Sen var det ju en alltid pigg och grå. Han var faktiskt här för några veckor sedan, eller för några veckor sedan, för 3 år sedan. Var han här ute på gården då. Så det blev ett härligt tugg. Han var här och tittade på en häst då. Sen var han ju otrolig. Jag var träffad på Bjerke i många år sedan då, men han var med och spände för och han var ute och träckte hästarna efter löperna och så. Så att ja, var en otrolig arbetsmänniska. Ja, då var det inte så mycket mer. Väl, nej, vi kör så.